Okej. Det blir två videos då. För det här, var typ, det här är typ fortsättningen på förra. Okej, där ska jag alltså den 9 mars 2007. Fredag kväll och jag är tillbaka på Capri igen. Kom dagen efter jag skrev det senaste dagboksinlägget. Det var hemskt där tyckte jag. I alla fall när jag skulle äta lunch. Fy fan. En av sköterna som satt bredvid mig åt så han så det skvätte på min tallrik. Alltså det var som när han åt. Jag kommer ihåg att jag åt köttfärssås. Och så, så kom det en mungipra och rakt min tallrik. Så jävla äckligt tyckte jag. Så jag kunde inte äta det. Så jag gick tillbaka till mitt rum. Då kom han in med maten istället. Så åt jag den där. Och sen låg jag i min säng typ resten av den dagen. Sen åkte vi tillbaka hit och nu alltså vanligt igen. Har jag gått upp ett gram i alla fall och det är dåligt. Jag vill inte gå upp nu mer i vikt. Hatar det här att jag måste äta mina ordinationer. Och jag måste äta det som jag ska. Annars får jag inte tidspermis på söndag. Och då kanske jag ska köpa en ny mobil. Jag hittade den som verkar skitbra. Men den har jag faktiskt... Men den har nu rätt okej. Ska jag bla bla bla. Så skriver jag bara min mobil. Just det, jag glömde säga att jag är här nu på LPT, tvångsvård. Nu är jag inte här frivilligt längre. Och gör jag något dumt så åker jag inte barnpsyk. Och det vill jag verkligen inte. Fy fan. Har fått en ny rumskompis. Bipar din namn. Hon är på hon bor här på avdelningen redan men fick byta rum till mig. Jag tror inte hon blev så skadeglad utav det, men man vet aldrig. Hon är inte här nu, hon har precis kommit hem från Marocko. Och hon kommer antagligen imorgon, söndag eller måndag. Vi får se. Men ja, jag ska läsa bok nu. Och sen träna lite. Puss och kram. Ja, vad ska man säga? Jag kommer ihåg att jag fick mitt tvångsvård. Och jag kommer ihåg att när jag kom tillbaka till Capri med mamma. Så fick vi sätta oss på möte. Och då så sa min läkare då. Så jag redan har botten på. Att jag nu inte... längre där frivilligt utan att jag hade tvångsvård för de tyckte att om jag skulle åka hem så skulle inte jag klara mig, då skulle jag eventuellt dö. Och det sa hon till mig en gång på ett möte att åker du hem igen så dör du, så det var jättekul och jättekul att lyssna på. Ja, lite precis så. Så jag vet inte lite så här. Alltså jag har varit så sjuk liksom. Det känns gud. Usch, jag blev bara så ledsen när jag läser. Men det är verkligen såhär, vad fan har jag gjort med mitt liv typ. Alltså gud, alltså jag kommer verkligen ihåg. Nej, jag ska inte ens gå in på det. Nästa gång läser jag läser jag. Ja, jag känner att jag har lust till det. Men ha det så bra. Puss.